Hej, jag heter Mikael Andersson, jag är vd på Star Public. Jag heter Jens Axelsson och är online CRM-chef på Kappahl. Härligt. Och Jens, du ska prata lite om Kappahls e-handel här. Ja, lite grann om vårt förändringsarbete. Spännande. Shoot. Jag måste bara ställa en fråga till dig. Gör det. Den här entrén, den skulle jag vilja ha till jobbet varje dag jag kommer dit. Kör ni så eller? Ja. Ni gör det. Du kan få hojen på. Cool. Du glider in på ja, tack. Kul. Ska jag köra away? Ja, bra. Jag började på Kappahl 2013 och har varit där nu strax över 2 år. Mitt uppdrag när jag kom in, det var egentligen att få ihop 3 stycken skilda delar i bolaget. Det vill säga webb och de delarna, e-handel och CRM till en enhet. Och våra totala uppdrag, det är precis det som står här. Det är inte så mycket mer att säga om det, men vi pratar om ägda kanaler och att ta hand om kunden och utveckla relationen framåt. Och är det något tips som jag vill ge till er som inte redan har gjort det, det är väl att fundera kring hur ni organiserar de här delarna i bolaget idag. För här får man fantastiska skalfördelar, så det vill jag generellt sett bara skicka med. Så klickar vi då. Jag kan ställa ett par frågor. Ja, men det kan du göra. Du kom in 2013, sa du. Ja. Vad stod Kappahl då när det gäller de här CRM-frågorna? Kappahl stod då att när det gäller CRM-delarna så var det 4 stycken olika koncept. Ett i varje marknad. Och det var väldigt analogt. Plastkortet i fokus, mycket analog kommunikation och så vidare. Webben var småskalig och e-handeln fanns i Sverige. Och ansatsen när det gäller det var egentligen att det skulle driva trafik till butik framför allt för, istället för att sälja då. Det var sekundärt. Okay. 2 år senare. Nu är det en helt annan gungning i bolaget. Nej, du, vi har långt kvar. Vi har jättemycket kvar. Vi har lagt grunden kan man säga egentligen till modern plattform framåt. Men vi har jättemycket kvar att göra. Härligt. Ska jag bara trycka liksom? Ja. Tryck på datorn. Så, just det. Ett stort förändringsarbete och jag har 10 minuter på mig. Så jag valde ut 2 case som jag tänkte vi skulle prata om. Men innan jag gör det så vill jag bara förklara för er lite grann ingången in i den här resan. Då. Och det har verkligen varit ett internt arbete skulle jag vilja säga. Det handlar om att skapa den här förståelsen internt. Få med sig ledningen såklart. Och hitta en framtidstro och en förståelse för att våran kund är faktiskt digital. Vi vände oss framförallt till kvinnor, 35 till 55 år. Och vi hade väl kanske generellt sett en liten kontroversiell syn när det gäller de här kanalerna. Men sen går ju utvecklingen väldigt fort och vi har insett att vi måste utveckla oss i takt med kunden, inte tvärtom. Så att det är själva grogrunden framåt. Och de casen jag tänkte jag skulle visa är... Ska jag trycka nu? Det här är ju ett superjoke. Nu händer någonting. Ni får ursäkta pixlarna här, men det första vi gjorde då det var att vi byggde en ny webbplattform i grunden tillsammans med Star och Autoboni som nu finns då på alla våra länder och vi också har expanderat vårt e-handelserbjudande på totalt nu 3 länder. Då. Det gjorde vi i höstas kan vi väl säga. Och hela ansatsen där har varit såklart att se till att vi har en modern responsiv webb. Men också att vi har ett verktyg, en plattform som är snabbrörlig. Och inte minst någonting vi kan växa med för att bygga ett omnitänk framåt. Nummer 2, ska jag trycka igen, där kom den av sig själv. Kanon. Vår nya generation lojalitetsprogram där vi lämnar det analoga och går in i det digitala med mobile first såklart som ansats. Så här skippar vi kort och hela den delen. Och vänder oss till en modern digital kund. Och istället för att prata om exakt hur det här är byggt rent konceptuellt så tänkte jag skulle visa en liten film. Vi provar. Ever since the days of legendary founder Per-Olof Ahl, Kappahl has pushed the boundaries for customer-centric dialogue and is today one of the top fashion retailers in Northern Europe. But what does this mean in 2015? Kappahl's core target group, women aged 45 to 55, were asked what they want from a fashion loyalty program. Good bargains, fashion inspiration, and all mobile, no plastic cards.
Kappahl wanted one integrated system that enabled real-time data capture and efficient campaigning. So, in late 2014, Kappahl launched Scandinavia's first fully integrated all-mobile loyalty program, Life and Style by Kappahl. All members are identified by their unique mobile loyalty card and can keep track of their bonus level and purchase history. Members stay updated with the latest fashion inspiration and receive targeted member offers. When tilting the phone, all scannable codes are gathered in one place to make checkout easy. The integrated system enables efficient CRM, including personalized rewards to members based on performance, push communication at a time and frequency that historically is proven to give the highest response, increased conversion rates with reminders to use that bonus check before expiration, and targeting narrow segments cost efficiently, such as invites to local events. The app went directly to number one in the lifestyle category in App Store. Staying true to founder Per-Olof Ahl's customer-centric vision, Life and Style by Kappahl shows the power of combining sophisticated CRM with today's mobile fashion consumer. Ja, ingen respons. Alltså, det här är ett jättesteg för Kappahl, såklart. Vi har ju varit väldigt analoga, men för mig själv, jag är jättestolt och det här är ett stort steg framåt, men som sagt, Mikael, vi har långt kvar. Jajamän. En fråga där. Ja. Er målgrupp, någonstans 35-55. Vi pratar inte 15-25. Nej. Är det digital målgrupp? Ja, det är det. Ja, det är det. Okay. Det är det verkligen. Hur har det tagits emot? Hur har de tagit emot? Hur har ni tagit emot internt? Ja. För det är en stor resa, säger jag. Det är en stor resa och det var ju väldigt mycket skepsism internt, kan man väl också säga, i början. Men hela framgångsfaktorn, skulle jag vilja säga, har varit framförallt den motiverade och engagerade personalen i butik. För dem blir det här ett hjälpmedel, såklart, att de kan liksom jobba med medlemmar på ett annat sätt. Hos kund eller medlem så har det tagits emot väldigt positivt. Och det är det som jag är så himla stolt över, för att här har verkligen medlemmar fått vara med från ax till limpa och bygga det här konceptet. Så det är ingenting som vi har tagit så att säga inifrån och ut, utan det har varit utifrån och intänk. Och det är väl den ansatsen som vi tar in mer och mer och mer i vår utveckling framåt. Så jag kan väl i alla fall avslöja så pass mycket att vi har över 60% aktiva medlemmar som nyttjar den här appen, och det är jag nöjd med. Och det är Norge den ligger just nu? Den ligger i Norge och just nu. Nästa steg? Det är rullar ut det. Ja. Kommer. Såklart. Ja, det kommer. Hur ser utvecklingsplanen ut då? Kring appen? Ja, totalt. Ja, den ser ut ungefär på det här sättet. Vi börjar lite lätt där med två starka knytnävar. Det är fördelat i två olika områden. De symboliserar den här så att säga, intensiva interna arbetet som vi jobbade med att förklara, övertyga, inspirera och få med oss ledningen i det här arbetet. Och sen när vi fick det förtroendet så har vi egentligen bara kört på. Och när man blickar tillbaka och tänker så här, oj, det är ju rätt mycket ändå vi har hunnit med på de här två åren. Och vi börjar längst upp egentligen med att vi lade fram den nya webbplattformen hösten 2014 i samband med expandering av två nya länder som vi fortsätter framåt helt enkelt nu. Och på CRM-delen så har det varit allt ifrån att ta krafttag kring de sociala medierna och inte minst rulla ut det här konceptet då. Så att den är väldigt framåtlutad, den här planen, skulle jag vilja påstå. Hur har det gått? Ett halvår har webben varit igång, appen lite längre i Norge då. Ja. Har det gått bra? Ja, i början var det svårt. Alltså det var riktigt, riktigt tufft. Det går aldrig bra i början när man lanserar en helt ny webbplattform. Men om vi liksom glömmer den dåliga... Men jag minns fel så lanserar inte vi nästan på Cyber Monday också. Det var väl någonting sånt, ja. Ja, det var det. Så att det var riktigt tufft. 30 aktiva kampanjer. Ja, det var tuffa förutsättningar precis innan julhandeln och så vidare. Ja. Men om vi glömmer det, för där jobbar vi ju 24/7 dygnet runt verkligen, så har vi väl landat någonstans nu att nu har vi en stabil plattform som vi utvecklar framåt då, och inte minst integrera våra ägda kanaler kring. Men vi har väl ökat i alla fall över 100% mot föregående år när det gäller e-handel. Bra. Jättepositivt. Mm. Med detta är facit. Hur ser ni på framtiden? Kul i företaget. Hur ser ledningen på företaget? Ja.
Vi har jättemycket spännande på gång inom Kappahl och jag hoppas och tror att många här känner att det händer ändå någonting med Kappahl. Det är en transformation i sig som vi håller på med. Men när det gäller mitt ansvarsområde och det som vi jobbar med så har vi hyfsat nyligen lagt fram en väldigt tydlig, rak ansats framåt. Och den är väl inte så mycket att säga om mer än att visa den först då, lite grann snyggt sådär. Så. Vår webb ska utvecklas till vår absoluta flagship store och vara hubben för all vår kommunikation. Basta. Vem har sagt detta? Det har vår ledning sagt. Cool.